en påsk. Du kan köpa godis för en kanonkurs, sen kan du sälja dit när påsken närmar sig. Hör då, pappa! Äta, unge. Herregud, nu får du gå ur kyrkan alltså. Nej, jag vill inte göra det. Nej, men du tror ju inte ens på Gud ännu. Men hon fungerar inte, för tiden är så att vänster hjärnhalva blockerar. Helt enkelt så man måste gå på stenhåll. God morgon på er. Klockan är 8. Jag gick upp klockan 6 idag när Johan åkte hemifrån. Eller ja, 5:20 när hans larm ringde. Jag mår bättre idag än vad jag gjorde i förra videon, som ni kanske märker. Det går väldigt mycket så, upp och ner. Man vet aldrig med en utmattning. Idag känner jag mig väldigt glad. Även om jag sov lite i natt också, så är jag glad. Jag tänkte göra en vlogg idag. Nu ska jag äta frukost, och ja, jag äter pyttipannat frukost. Jag har inte så mycket annat att välja på. Så det får bli lite oxpytt. Och sen om en halvtimme ungefär så ska jag faktiskt gå ut på en liten morgonpromenad med Johans mamma. Ja, så hon kommer hit om en halvtimme typ, och så ska vi gå en runda. Och sen, ja, jag ska mest skriva på boken och så idag. Min nya bok. Men ni ska få följa med mig under dagen. Så nu ska jag äta frukost, så hörs vi sen när jag är tillbaka från promenaden. Hello! Nu är jag tillbaka, eller jag kom hem för typ 20 minuter sen. Klockan är 10:30 nu. Jag och Johans mamma var ute och gick i typ en timme och en kvart kanske, så jag är väldigt trött i benen nu, men det känns jätteskönt. Dagens workout är check. Så jag har tagit en liten snabb dusch och ja, dagens video är i samarbete med appen Anyfin, som ni säkert känner igen sen innan. Och jag tänkte under dagens gång berätta för er om mina största ekonomiska misstag som jag har tagit under mitt liv. Jag har faktiskt gjort några sådana, och jag har lärt mig av dem. Jag är själv ganska intresserad av just pengar och ekonomi. Jag tycker det är intressant. Jag tycker det är intressant att veta vad folk tjänar, och jag tycker det är intressant att titta på typ Lyxfällan. Jag tycker det är intressant. Jag tycker det är tråkigt att det är sånt tabu i Sverige att prata om sånt. Så därför tänkte jag som sagt dela med mig av misstag jag har gjort, och förhoppningsvis kanske ni yngre som tittar, eller yngre behöver ni inte vara. Nej, men ni som tittar kanske kan lära er av mina misstag och undgå att hamna i de fällorna som jag har hamnat i, faktiskt. Och därför passar det perfekt att dagens video är i samarbete med Anyfin. Eftersom det här samarbetet faktiskt också kan hjälpa er. Det kan faktiskt klira till i kassan på riktigt för er. Tack vare det här samarbetet. Ja, om ni väljer betalningsalternativet delbetalning när ni shoppar online, så tackar ni tyvärr också ja till höga räntor och dolda kostnader. Jag vet att det här alternativet är väldigt lockande, jag har själv varit där, men det är ingen höjdare. I slutändan så betalar du mycket, mycket mer än vad varan faktiskt kostar. Eftersom, som sagt, det finns ränta på det här betalningsalternativet. Och det är här Anyfin kommer in och hjälper er. Och Anyfin, det är alltså en app, om ni inte vet det. Och den är helt gratis, och ni tar inga nya lån eller krediter när ni använder Anyfin. Utan, nej, det är inga nya lån eller krediter, utan Anyfin tar helt enkelt bara era gamla lån och krediter och tar hand om dem själva och gör räntorna lägre, kan man säga. Och det är då så här du gör. Du laddar alltså ner appen Anyfin. Så ser den ut. Och det du gör sen är helt enkelt att trycka på ny ansökan. Och sen väljer du den kreditgivare du har. Jag väljer Klarna. Titta här. 13 000 kronor på delbetalning. Anyfin hittar helt enkelt din delbetalning åt dig. Du klickar på fortsätt. Här kan du även välja att trycka in en kampanjkod. Och om du skriver in kampanjkoden Maja, så får du 3 månaders räntefritt. Sen får du helt enkelt en uträkning på hur mycket pengar du kan spara genom att helt enkelt ha Anyfin som din till hjälp istället för din gamla kreditgivare helt enkelt. Du kan också läsa
hur mycket du sparar, hur mycket räntan sänks och så vidare. Här till exempel så istället för 19,85% ränta så är den nere på 9,48% ränta. Det är en jäkla skillnad. Du kan också se här hur mycket exakt du kan spara med hjälp av Anyfin. 2134 kronor. Du får också bara ett erbjudande ifall det faktiskt finns pengar att spara. Sen är det bara att tacka ja. Och efter det går du inte tillbaka till din gamla kreditgivare längre. Utan Anyfin har då tagit över dina krediter och lån. Och nu tänkte jag berätta om det första misstaget. Nu när vi ändå är inne på det här med delbetalning och krediter. Och ett av mina största misstag som jag har gjort rent ekonomiskt, det är att faktiskt använda ett sånt här delbetalningskonto. Ni vet säkert vad det är, om ni inte vet vad det är så googla. Om ni inte vet vad det är så var glada för det. För att man blir beroende. För mig så kändes det där kontot till slut som, det känns inte som riktiga pengar liksom. Det kändes nästan för bra för att vara sant. Och det är det också. Det är liksom så här, men betala den här lilla summan varje månad så håller du kontot flytande, man hamnar inte i trubbel, man får ingen betalningsanmärkning. Det är liksom ingen fara, känns det som. Dock, du betalar ju typ inte på din skuld alls, utan du betalar bara räntekostnader varje månad. Jag hade sjukt mycket ångest över det där kontot och jag tror att det var uppe på typ 6-7 tusen som mest. And that's a lot. Och det sänker ens kreditvärdighet. Så att nope, aldrig igen. Jag kommer aldrig använda det igen. För som sagt, jag märkte att det sänkte min kreditvärdighet faktiskt. Och så fort jag hade betalat av skulden så fick jag hög kreditvärdighet igen. Så att jag skulle inte rekommendera er att använda det. Har ni inte råd så shoppa inte, helt enkelt. Hej igen kompisar, nu har jag suttit och skrivit på min bok en stund och nu är jag så hungrig, även fast jag åt som sagt pyttipanna i morse, men jag åt inte så mycket, så att jag ska laga det som finns, det blir pannkakor. Så jag ska göra lite pancakes med sylt. Medan jag fixar smeten tänkte jag berätta nästa misstag när det kommer till ekonomi. Som jag har gjort. Nästa misstag jag har gjort, det är att jag inte har extra jobbat överhuvudtaget på riktigt under mina studier. Och med det menar jag att jag jobbade ju med YouTube under hela tiden som jag pluggade till förskollärare. Men det var ju inte som att, eller i och för sig, jag fick in en del extra pengar så, absolut. Alltså, jag klarade mig okej. Okay. Eller, alltså jag gick ju inte back, menar jag. Dock hade jag ju definitivt kunnat jobba mer. Alltså, mina studier var sjukt lugna. Jag studerade typ 2 dagar i veckan. Jag hade definitivt kunnat ha ett extra jobb. Och på så vis kunnat spara mycket mer pengar. Jag sparade ingenting under mina studier knappt. Förutom när jag typ hade något jättestort samarbete så typ la jag undan massa pengar från det. Men det är ju inte som att jag aktivt tänkte att jag ska spara pengar, utan jag bara, nej men, plus minus noll liksom. Men jag hade definitivt haft utrymme att jobba och då hade jag kunnat spara mer pengar och skaffa mig en buffert liksom mycket tidigare. För till exempel också under somrarna så extra jobbade jag inte heller, utan då YouTubade jag. Och då gick jag ju minus liksom. Jag tjänade inte tillräckligt mycket för att gå runt på somrarna, utan då tog jag av de sparpengar jag hade liksom, och nej men, jobbade med YouTube som sagt. Så att det, där hade jag definitivt kunnat vara lite mindre lat. Bara liksom 1-2 dagars extra jobb i veckan hade gjort skillnad, väldigt mycket skillnad för min ekonomi. Men det var ingenting jag tänkte på då. Alltså jag brydde mig inte om att spara. Jag, som sagt, jag gick inte minus. Det var det viktigaste för mig. Men det hade underlättat mycket att ha kunnat
sparat även under studierna, för då hade jag haft en större buffert än vad jag har nu. Jag har käkat upp mina pannkakor och nu sitter jag och skriver igen. Och nu har jag kommit på att jag måste kolla upp lite. Eller jag har kommit till en del i boken då de pratar lite om var de bor. Och det är lite viktigt ändå att inte att det är på riktigt. Så jag har kommit fram till att boken ska utspela sig i Borås. Så nu håller jag på att kolla upp vad det finns för olika skolor i Borås. Och ja, men vilka skolor som ligger var, helt enkelt, så att jag kan benämna rätt i boken. Ja, det är alltid lite kul med research, det måste man alltid göra när man skriver en bok. Nu när jag ändå sitter här så fortsätter vi. Jag ska berätta nästa misstag ekonomiskt som jag har gjort, och ett av mina största misstag, det är att jag började använda extensions. Yes, I said it. När jag började med extensions, alltså keratinlöshår menar jag då, alltså keratinfästen, det var 2015. På den tiden hade jag redan jättefint, tjockt, bra hår i mig själv. Jag skulle inte säga att mitt hår har blivit skadat av att ha extensions, utan det var som sagt 2018 då jag tappade jättemycket hår på grund av stress, och efter det så har mitt eget hår inte varit så bra, för att jag hade löshår i flera år. Och sen tog jag ut det och så var jag utan löshårtag, och då var mitt hår bra, liksom. Det är inte löshårtsfel att mitt hår är dåligt i sig själv. Hur kom jag in på detta? Det var inte det jag skulle prata om. Det jag skulle säga är i alla fall att jag har ju blivit beroende av det här. Då när jag började med extensions behövde jag definitivt inte det. Det kostar cirka 3000 minst varje gång, var tredje, fjärde månad. Jag vill inte ens tänka på hur mycket pengar jag hade haft om jag inte hade lagt de pengarna var tredje, fjärde månad. Nu har jag ju haft lite uppehåll och sådär då och då. Jag har inte haft det konstant i 5 år, men jag har haft det ganska mycket under de senaste 5 åren. Och jag hade sparat väldigt mycket pengar om det inte vore för det. Men sådana skönhetsgrejer, alltså det är så beroendeframkallande. Och det är därför jag vägrar börja göra lösnaglar, jag vägrar att göra fransar, jag vägrar göra spraytan, jag vägrar göra andra skönhetsgrejer, för att jag vet att jag kommer bli beroende av det också, och jag har inte råd, alltså jag vill inte lägga så mycket pengar på sådana grejer. Som sagt, det räcker med mitt löshår, det är skitdyrt med löshår, så att nej, alltså jag hade inte kunnat lägga, ja, vad lägger man? Typ 700 spänn i månaden på lösnaglar, typ 1000 spänn varje månad på fransar, jag vet inte, men det är dyrt det också. Så jag tänker, jag vägrar ens, jag har ju tänkt tanken att jag skulle vilja göra i alla fall. Alltså, nej men gelénaglar eller någonting för att det är fint, men jag vet att jag hade blivit beroende, och så hade jag varit fast i det träsket också. Så att, snälla ni, börja inte med det. Alltså det är mitt tips till er. Ni är hur fina som helst som ni är, och du kan göra någonting så mycket roligare för de där pengarna. Shit! Alltså jag har verkligen skrivit på min bok hela dagen, men jag har knappt skrivit någonting. Alltså ibland är det så att man sitter hur många timmar som helst, och sen inser man när man är klar bara, eller när man är klar, när man avslutar för dagen, så inser man, jag har bara skrivit 2 sidor. Men med det vill jag inte ha sagt att det har gått dåligt, utan det har gått väldigt bra. Det är bara det att det har varit väldigt mycket research idag och väldigt mycket ihoppusslande av stories som ska gå ihop, typ. Så mycket tankeverksamhet och sådär. Nu har jag avslutat, för jag orkar inte skriva mer, jag är helt slut, alltså. Jag vet inte varför jag gick upp
så tidigt i morse. Johan gick upp som sagt typ 5:20 och då vaknade jag ju också. Och sen så somnade inte jag om, utan jag gick upp när han åkte till jobbet 6:00. Och jag tror inte jag somnade från 11:30 igår, så att jag har inte sovit så jättemycket. Så jag är jättetrött faktiskt. Jag tänkte ta och städa lägenheten snart faktiskt, eller dammsuga och städa badrummet. Det behövs. Jag tänker inte filma det dock, för att ni har sett mig städa jävligt mycket de senaste vloggarna. Utan vi fortsätter på det här spåret. Jag tänker berätta ett par till grejer som är misstag helt enkelt. Ja, det här har jag pratat om innan i mina hemlighetsvideos, men jag kan ta upp det igen för det är viktigt. Att pissa bort fondpengar som jag har fått i förtida arv, det är ett jävligt stort misstag. Om ni inte har hört storyn så drar jag den lite snabbt. Min riktiga farmor och farfar gav mig och min stora syster ett förtida arv. Vi ärver ju vår riktiga pappa också. Eftersom han är död så ärver vi hans del i hans syskonskara när farmor och farfar dör typ. Så de valde att ge oss ett förtida arv, så att när de väl dör så ska inte vi bråka med dem om huset och sånt, tror jag. Jag vet inte riktigt varför de valde att göra så, men de gjorde det i alla fall. Så vi fick typ strax över 100 000 var. Detta var 2013, så jag var ganska ung. Alltså jag fick ju inte tillgång till de pengarna direkt, utan så som farmor och farfar beskrev det så skulle vi inte få tillgång till de pengarna förrän vi fyllde 25. Men jag kom hem från Asien, hade inga pengar kvar. Och så kom jag på det att jag har ju faktiskt över 100 000 kronor någonstans. Så jag kollade upp det. Och det visade sig att jag kunde plocka från de pengarna när jag ville. Det var inte alls någon slags gräns på dem tills jag var 25, vilket jag trodde. Och jag började direkt att plocka. Tanken var inte att ta allt, men det blev liksom så här. Nej, men jag började sälja av 30 000, sen tog jag 10 000 till, sen tog jag 20 000 till. Till slut var pengarna slut, och det var det dummaste jag någonsin gjort. Tänk om jag hade, för de pengarna växte jävligt mycket också, de hade liksom ökat med typ 30 000. Bara sen på några år typ. Så att, tänk om jag hade låtit dem ligga där och gro och faktiskt tagit ut dem när jag fyllde 25 som jag skulle. Då hade jag kunnat, jag hade haft råd att köpa en egen lägenhet. Jag hade, ja, jag vill inte ens tänka på alla möjligheter jag hade haft. Så jävla dumt. Jag förstår inte hur jag kunde göra så. Jag vet inte vad jag, alltså det är helt annorlunda än hur jag är idag. Hade jag fått 100 000 idag, jag hade sparat allting. Jag hade knappt shoppat någonting. Någonting hade jag väl shoppat, men framförallt, jag hade sparat det. Inte bara pissat bort det på massa skit. På tal om det som jag precis pratade om, så går vi vidare till nästa grej jag ångrar. Eller som var ett misstag. Och det har med Asienresan att göra. Jag pratade ju nyss om det, att jag kom hem från Asien och hade slut på pengar. Jag ångrar extremt mycket att jag... Jag ångrar inte Asienresan, såklart. Även fast den, jag tror jag la 56 000. Och för det fick jag 4-5 länder och jag var borta 3 månader. Det, och minnen för livet. Jag ångrar aldrig det. Fatta vad mycket jag fick ut för de pengarna. Jag kommer aldrig sluta tycka att resor är en bra investering. Absolut inte. Men jag ångrar att jag sparade ihop pengar helt enkelt. Sen tar jag upp lägenheten. Gjorde ett avbrott i mina studier och åkte till Asien. Och jag hade ingen som helst plan på vad jag skulle göra för att få en inkomst när jag väl kom hem till Sverige igen. Ja, vi åkte bara iväg och tänkte resa. Vi reste tills pengarna tog slut helt enkelt. Och sen kom jag hem och var helt barskrapad. Jag hade hur lätt som helst kunnat planera det där jättebra. Jag hade kunnat börja söka jobb medan jag var i Asien. Så att när jag kom hem så hade jag haft intervjuer att gå på till exempel. Eller så hade jag kunnat söka in till distanskurser eller någonting, så att jag hade kunnat få CSN. Jag hade kunnat planera det på något sätt i alla fall, så att jag inte hade hamnat i den där jävla situationen när jag kom hem. Att bara, oj, jag har inga pengar. Nej, no shit, du tog slut på allihopa. Herregud vad dumt. Jag hade ju verkligen kunnat undvika den situationen hur lätt som helst. Men jag planerade inte överhuvudtaget. Jag var ung och dum. Hej igen allihop. Nu
har jag precis tvättat håret. Jag gjorde det av ren panik. Jag får panik på mitt hår just nu. Jag är verkligen i sluttampen på det här löshåret. Du har liksom tappat all sin tjocklek och all sin längd. Och det är inte fint längre. Det är torrt och jävligt. Sen var mitt hår väldigt skitigt också. Så jag tvättade det faktiskt nu i vasken. Och tog massa olja i det. Och nu håller jag på att färna det. Det är inte helt färdigt än. Jag tänkte i alla fall avsluta den här videon här. För Johan kommer snart hem. Och sen så ska vi äta. Och sådär. Så ja, jag tänkte avsluta med att berätta min sista grej. Som, ja, ekonomiska misstag. Jag har ständigt tagit boenden som är över min budget. För dyra lägenheter, helt enkelt. Jag, alltså, min första lägenhet var billig. Där gick det bra att vara student, liksom. Men sen flyttade jag till Helsingborg. Och alltså, jag hade typ 3000 kronor kvar efter hyran. Och då skulle 3000 kronor räcka till mat, till övriga räkningar, sparande fanns inte, och allting liksom. Det var inte mycket pengar. Jag tänkte liksom inte på det på den tiden när jag tog lägenheter. Jag bara, ja men jag har ju råd med hyran. Alltså man var så naiv liksom. Som sagt, jag ska avsluta videon här nu. Jag hoppas att ni kanske har lärt er någonting, eller någonting. Eller att ni kan liksom få ut någonting av den här videon. Men ja, även om ni inte fick ut något av det så hoppas jag att ni tyckte att det var kul att titta på den här vloggen. Ja, ni får det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå!